Jag ägde bara min stav när jag gick över Jordan. Och nu står jag här. 2 hustrur, 11 söner, massor med djur. Så här säger Jakob när han står på vägen tillbaks till landet som han har lämnat. Landet där hans bror Esau lever, hans tvillingbror, som han har lurat vid 2 tillfällen. Som han har skadat därför att han fick sin fars välsignelse. Isak och Rebecka, deras föräldrar, har skickat Jakob iväg därför att bröderna ju såklart är osams. Esau är arg, besviken på sin bror som har lurat hans förstfödelserätt och sen pappans välsignelse. Men det har gått bra för Jakob där han har varit. Han har fått Rakel och Lea, gift sig med dem, och han har fått massor med boskap, och han är en rik man nu. Och så står han här på vägen tillbaks. Och han förstår att hans bror vill honom illa. Och därför skickar han iväg allt det som han äger. Sin familj, boskap och allt han har skickar han iväg i förväg. Och så står han här och det blir natt. Och han vet inte vad han ska göra. Och det som händer är, ja, vi vet inte riktigt vad som händer. Är det en dröm? Jakob har ju drömt innan. Eller brottas han faktiskt med Gud? Eller med en demon? Eller en människa? Vad är det som händer? Det är i alla fall säkert att Jakob brottas. Och en stor fråga som kommer upp i den här kampen, det är ju, vem är du? Jakob vet ju så säkert just nu under den här kampen att han är inte allt han äger. Han är inte sin stora familj och allt det som han har skapat. Att han är precis så naken och hjälplös som han var när han begav sig iväg. Han ägde ingenting, och det är bara Guds välsignelse och Guds hand som gör att han har det som han säger är hans. Och nu vet han att på andra sidan så finns kanske döden. Hans bror vill honom inte väl. Jag vet inte om du är en sån som ibland ligger vaken på natten och kämpar med mörka tankar. Om du är en sån människa som ibland tror att allt du har, det är något som du har förtjänat. Eller vilken sorts människa du egentligen är, lite av varje kanske. Men jag vet att Gud har gett dig livet. Att Gud ger oss allt vi behöver. Och att vi inte äger någonting. Allt det vi har vår trygghet i. Allt det vi kanske tror i vårt eget, allt tillhör ju Gud. Ibland händer det i livet att något drabbar oss. Sjukdom eller något ekonomiskt. Ett äktenskap som går sönder. Det är så mycket olika som kan hända i våra liv och förstöra. Så vi undrar, vem är jag? Vem är jag? Vad är det som händer? Men en gång varje år i 40 dagar under fastetiden så får vi alla leva i den sorts öken, i någon sorts öken där vi försöker få rätt ordning på vem är jag och vem är Gud. Och Jakob får sitt nya namn, Israel. För han har kämpat med Gud och människor. Och på samma sätt får vi kämpa med Gud och med oss själva. Med våra tankar och föreställningar om vem vi är. Och förhoppningsvis när vi står på påskmorgonen kommer till rätta med att det är Gud som är Gud. Livets Herre som ger oss allt. Det vi hoppas och mycket, mycket mer.
uppståndelsen och det nya eviga livet. Men innan vi kommer dit så har vi en fastetid där vi får brottas. Må Gud välsigna dig i din kamp. Han är med dig.